Då är vi på Avra Imperial, 1 maj 2015. Börjar badrummet. Ganska skönt. Både dusch och badkar. Hon här hade hur många mönstycken som helst. I morse när jag skulle dra igång dusch och dra igång den här istället, så sköt ut vatten rakt ut här. Men ja, det var så skönt. Skönt ställe. Alla vet det. Jämpa en ord. Au! Gick jag rakt in i resväskan. Och så sängen. Ganska en liten sittdel. Sängen är för övrigt stenhård. Sängen är hård, ja. Det måste vara typ det enda som är fel med det här stället. Privat pool. Fy fan vad skönt. Sen finns det en pool där som ni ser. Och en pool här. Och sen tror jag att det var ytterligare en till bortanför där. Om jag inte minns fel också. Och så vet jag inte om det syns. Men på bergen högst upp ovanför palmerna så är det snö på berg, men jag tror att det är för långt bort från så. Nu blir det bada. Solstolar och grejer. Sitter igen på Norden då och Facebooka. En liten bar här borta. Alldeles nyss kastade en kille upp. Så här borta är saltvattenpoolen. Den där som är här. Så är havet. Okej, jag svankar ner lite grann. Mycket skönt. Den kan sitta och poola sen. Yes. Men det var inte så tjockt glas som jag trodde. Det är bara någon 5 cm max. 4 kanske. En liten bar där man kan sitta och jäsa. Här rinner såklart som våran pool också. Och vad den är, det var mörkt. Vad man kan flyta på. Typ. Här är på kanten borde vårt rum bli. Det är verkligen ända på kanten. Jag måste ut kolla lite sen. Thank you.
precis inne i Chania stad nu. Så nu ska vi gå och leta oss någonting att äta. Vi ska först upp på några butiker som Jenny vill till. Kolla där förstås. Så hittar vi en geocache. Här nere i hålet här. Där nere. Här ska man säkert inte klättra upp. Precis, kommer inte hamnen igen på andra sidan. Och där borta går förut. Här är hur mycket restaurang och grejer som helst efter vägen. Som man sa kanske. Gick inte. Här åt vi. Jag kommer tillbaka till stan. Ja, här åt vi förra gången var här inne. Nu är vi liksom i centrum på något sätt. Nu är det varmt. Så varmt när man går i solen här så man har fan fått dö. Värsta någonsin. Jag har varit med och liknande. Det är fan jobbigt. Får du häst med också? Ja, får en liten häst med som åker omkring. Här är vårt berömda Starbucks. Nu ska jag in på nu. Här är liksom huvudgatan får jag för mig, man kallar det. Och rakt upp här. Går förbi sen då, så är det.